This is fire team 2 at the location. Ja, rakt in där kanske, okay. 50 meter in. Och jag ser dem, Ulf, bråttom. Här, bråttom. Kontakt vänster. Han är ute, det kan vara en till! Kontakt höger! Höger! Magasin! Tillbaks! Jag sveper höger! Växelvis! Det här rör sig, jag kommer framåt! Kolla, en aktare rakt fram! Flank framåt, fyll på linjen, upp i höjd! Kolla in! Backa och gå höger! Jag backar, Robert! Kan du stanna vid det där stora trädet och kolla ditåt nu, för de kommer från vänster. Håll koll ditåt bara. Kolla, en blåra kommer. Ja, fall tillbaka. Dags att falla tillbaka. Upp på linjen, ner i systemet! Jag är med dig, Robin! Kontakt! Klockan tre mellan björkarna. Laddar! Mot vindkraftet, Ulf. Han är där. 50 meter in i skogen. Exakt. Två stycken. Det är min fönster! Vi kör!
Hur länge är jag med dig? Jag har din rygg. Klart höger! Skrak! Hit! Det är klart enligt höger. Robin! Ja, vi är här! I'm coming to you. Yes. Laune, pass auf deinen Rücken auf. Hier ist ein Durchbruch im Raum drinne. Von der Ostern links mit Korridoren hela vägen ner. Andas lite. Men vi kan ta oss fram till huset. Fuck, de skjuter härifrån. Jag kollar inte. Det skjuter mot friendly. Kör vi. Laddar. Spräng!
Täck mig, täck mig! Klart! De var sex man, du ser ansiktet ännu. Höger fönster. Lucas, sorry. Spread! Everyone's playing too slow. We want a bit more high tempo. Who's sleeping? Yeah.